Även Sony har nya grejer på MWC 2018 och precis som Samsung så har de två stycken nya mobiler. Här är dock en liten kompakt mobil och ett vanligt flaggskepp i XZ-serien. Nu tar vi en titt på dem. Presenteras i samarbete med Huawei. Ja, nya mobiler från Sony. De är väldigt duktiga på att lansera rätt många telefoner per år. Det var inte så länge sedan vi såg XZ1 Compact och XZ1 Malia utan någonting efter. Nu kommer två stycken uppföljare till dem. Och de här mobilerna är olika på rätt många sätt. För det första så är det första gången som vi ser Sony ändra konceptet när det gäller sina skärmar. De går över till det här lite mer moderna konceptet med 18:9-skärmar, avlånga skärmar som har lite tunnare ramar både under och nedanför skärmen. Och alltså, designen är fortfarande relativt Sony-liknande skulle jag säga, men man har då mer avlånga skärmar och man går bort från 16:9 till 18:9. Så det är en av de stora skillnaderna för både XZ2 Compact och XZ2. Skillnaden här är givetvis att XZ2 Compact har en mycket mindre skärm. Den ligger nu på 5 tum istället för 4,6 som i förra generationen. Men eftersom den är mer avlång så är själva telefonen i sig ungefär lika stor som föregången. Medan XZ2 ligger på 5,7 tum. Istället för 5,2 tum. Samma sak där den avlånga skärmen gör att siffran för själva storleken på skärmen är mycket högre än vad den brukade vara på 16:9. Så det är en ungefär lika stor mobil fast lite större skärm helt enkelt. Utöver den stora skärmen så har vi en ny processor. Detta är Qualcomm Snapdragon 845 som Samsung använder i Samsung Galaxy S9 i USA. Detta är egentligen den första mobilen som jag sett som kommer faktiskt till Sverige som har den här nya processorn. Och Sony säger dessutom att detta är inte en riktigt vanlig Qualcomm Snapdragon 845 för de använder en egen ISP som ska arbeta tillsammans med kameran för att ta ännu bättre bilder. Man säger bland annat att man ska kunna öka prestandan i mörka miljöer trots att kameran faktiskt är oförändrad från XZ1 Compact och XZ1. Kameran är densamma både när det gäller sensor och optik, men det finns en ny inställning för super slow motion-läget som gör att man kan spela in i fullhårdupplösning istället för 720p. Dock är då inspelningstiden då hälften så lång, så istället för att slow motion-klippet blir 6 sekunder så är det nu 3 sekunder. Så att man kan säga att man använder egentligen samma typ av läge som Samsung har i Galaxy S9, fast den här introducerades då förra året, men nu har man helt enkelt en ny inställning så man kan få lite högre upplösning men lite kortare inspelning. En annan riktigt cool kameranyhet är stöd för HLG eller HDR. Och det betyder att de här kamerorna kan faktiskt filma i HDR. Tidigare har vi sett HDR i stillbilder, men nu kan man alltså filma i HDR. Man behöver visserligen en TV som kan spela upp det här HLG-formatet för att faktiskt se det. Men Sonys telefoner kan visa formatet och det fungerar att spela in. Och det är roligt att se för att detta är faktiskt de första smartphone vi har sett med HLG-stöd. Riktigt coolt. Bortom kameran så finns det flera andra nyheter när det gäller insidan av telefonen. För bland annat så är Sony, skulle jag vilja påstå, en av få tillverkare som faktiskt vill att göra sina telefoner lite tjockare för att få plats med mer batteri. Så bland annat så är det så att på både XZ2 och på den nya XZ2 Compact så har man lite större batterier än man haft tidigare, så det hoppas vi på bättre batteritid. Faktumet att XZ1 Compact hade en 720p-skärm hjälpte den en hel del när det gäller batteritid. Och där har vi inte kvar den fördelen, för nu har vi en annan fördel med att skärmen på XZ1 Compact är i full HD-upplösning. Så det är egentligen den minsta telefonen på marknaden som kommer ha en så hög upplösning. När det gäller pris så kommer XZ2 Compact ligga strax under 6000 kronor. Så ett helt okej pris skulle vi säga i linje med vad XZ Compact-serien har legat på förut. Och XZ2 kommer ligga på 8000 kronor, så det är ett flaggskepp. Slutligen vill jag avrunda med några viktiga detaljer som är lite små skillnader från förut. Bland annat så har man en lite annorlunda design som bland annat gör det så att Sony säger att man inte riktigt kan ha den här fingeravtrycksläsaren på sidan längre. Så man har den nu på baksidan som många andra. Däremot sitter den lite längre ner. Sony säger att det ska tydligen vara ett mer naturligt grepp och att fingret lättare hamnar där istället för längre upp på många andra telefoner som konkurrenter har. Utöver det så har man nu en glasbaksida på XZ2 som dessutom äntligen har trådlös laddning bakom sig. Så Sony är ju en av de sista tillverkarna, de stora tillverkarna som har någon typ av trådlös laddning. Vi har Huawei exempelvis också som saknade, men nu har Sony också trådlös laddning på sitt flaggskepp.
En annan viktig detalj att notera är att XZ2 Compact har en rätt stor förändring i sin design. Den har varit ganska kantig förut och nu är den väldigt rundad och den är typ 12 mm tjock på sin mitt, men den är rundad på ett sätt som gör att den ligger rätt bekvämt i handen och ännu inte känns så tjock som den kanske ser ut på specifikationspapperna. Men där så får man också fördelen med att man får plats med ett större batteri i den telefonen. Jag hoppas på en bra batteritid där, men det återstår givetvis att se. Som sagt, de har kommit till butiker i Sverige den 6 april för 6 000-8 000 kronor och vi kommer givetvis testa de här mobilerna, så håll utkik efter våra test på XZ2 Compact från Sony här under våren. Slutligen vill jag avrunda med några andra små detaljer som är värda att nämna. För det första så har ju Samsung...